Hej på er och god morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag gick precis upp för typ 5 minuter sedan. Alfons lurar och filurar. Jag vet inte vad du gör här. Vad gör du för något? Lägenheten är så mörk. Ja, och, ja nu kommer en till. Det kommer en till. Alltså lägenheten är så mörk och man blir så ledsen av det. Fast alltså, så här, samtidigt inte för att jag... Jag vet inte, jag har typ kommit in i en period där jag bara vill vara hemma. Och liksom, jag orkar liksom inte träffa så mycket folk. Jag vill bara mysa in mig här hemma och inte gå ut. Och jag vet inte vart det kommer ifrån. Varför jag känner så nu helt plötsligt. Men jag har gjort det i några veckor nu. Och jag har börjat kolla på Outlander. Alltså, don't even get me started on that shit. Alltså... Okej, okay. Alltså, jag tror inte ni förstår hur besatt jag har blivit av den här serien. Det är det enda jag tänkt på, dag, natt. Första dagen jag började kolla på serien, jag kollade 7 avsnitt i sträck. Säsong 3 såg jag på 2 dagar. Mind you, avsnitten är en timme långa och det är 13 avsnitt ungefär i varje säsong. 2 dagar. Nej men alltså det... Halleluja säger jag bara, för att den är så bra. Alltså grejen är, jag har fått typ så här samma känsla från Outlander som jag hade liksom första gången... Oj, vad gör du där? Första gången jag kollade på The Vampire Diaries när jag var 14 år gammal. Och det var liksom ens första gång man blev besatt av en serie. Och sen dess har det varit så här, ja jag har gillat serier och så här, men ni vet den här första gången, ni vet man blir så besatt. Det har jag fått tillbaka. Det här, den maniska besattheten. Alltså att man inte kan tänka på något annat. Där är jag. And I'm thriving in it. Okej, jag trodde inte att jag skulle gilla den här, nu blir det här en rant om Outlander. Men alltså jag trodde inte att jag skulle gilla den här serien, för att min syrra kollade på den. Och har tjatat på mig i alla år att du måste kolla på Outlander. Och jag bara nej. Nej, jag tror inte att det är något för mig liksom. Girl, I was wrong. För att alltså, det är så bra. Det är så bra. Hej gubben. Hej. Jag vet inte, det är så sjukt tråkigt att ena dagen är man frisk, andra dagen är man sjuk. Ena dagen är man frisk, andra dagen är man sjuk. Alltså så här, det är bara pendlar från dag till dag. Men det är ju lite det med det här vädret nu liksom. Att det går verkligen från ena dagen till den andra. Carl, han har åkt iväg till Halmstad nu. Och idag är det onsdag och han kommer hem på måndag. Så att det blir ett antal dagar själv blir det. Så att jag har passat på att vara med honom nu när hans sista dag är hemma. Så att då drog jag igång den här vloggen idag när han har åkt. Dock, Ophelia, hon kommer ju faktiskt på torsdag, ska hon åka ner. Alltså imorgon. Så jag ska träffa henne på fredag, har hon planerat in att hon ska vara med mig. Och alltså jag är så taggad. Jag är så taggad, det ska bli så mysigt att hänga med henne här hemma liksom. Alltså det är ett riktigt tråkigt väder idag, det bara regnar och regnar. Och jag behöver sen åka faktiskt till Hööks och köpa mig ett till ofodrat regntäcke till Memphis. Min häst. Jag ska nog göra det innan stallet tror jag. För att jag har ju ett, men jag behöver ett till så att... Ja men är det såna här regndagar och det bara regnar och regnar. Även för vi har ett torkrum liksom. Så hinner det inte torka upp helt, så då är det skönt att ha ett att byta med. Så att ett täcke alltid hinner bli torrt liksom. Också, alltså så här. Jag har ju tänkt så här, nej, jag kan inte göra några vloggar nu. Alltså så här, för att jag är bara hemma. Det är så tråkigt för er att kolla på. Jag är bara hemma och det är där jag vill vara. Jag vill inte gå ut. Om jag inte ska till stallet. Typ. Och då har jag tänkt så här, nej, men det är inget kul för er att kolla på. Men faktiskt nu idag har jag bestämt mig. Nej, nu ska vi vlogga. Och så får ni hänga med på min stanna inne i mitt krypin dag. För att det är det jag vill göra just nu. Bara vara inne. Och jag vet inte vad det beror på. Men det är så jag känner. Jag vet inte. Också, alltså jag har börjat spela så mycket mobilspel. Alltså.
Alltså jag spelar, det började med att jag laddade ner Skippo. För att jag spelade uppe hos Ophelia. I alltså kortspel. Och då såg jag att det fanns en app. Då laddade jag ner den. Ja, jättekul. Men sen då där pengarna tar slut och man inte kan fortsätta spela. Alltså spelpengarna då. Jag betalar ingenting i apparna. Då måste jag ju vänta på att kunna fortsätta spela. Så då började ju börja med Candy Crush igen. Ja, så då började med Candy Crush igen. Ja, men sen då när livet tar slut. Då har jag ingenting där att spela. Nej. Men då drog jag igång med Heyday igen. Så att nu är det en full rulle här med alla mobilspel. Och det är så mysigt att bara sitta och så plicka och plocka och så är det i mina spel. Ska ni få se. Här har vi min gård. Jag är på level 48. Alltså jag är verkligen en sån att jag gör ju ingen snygg gård. Nej. Här har jag alla mina liksom maskiner bara i en klump. Alltså det är ingen skam. I min kropp. Nej. Och det är så satisfying. När man kan plocka allting man har gjort under natten. Och så har ju derbyt börjat. Så då håller jag på här. Jag ska mata 83 djur. Ja. Jag har gjort min hudvårdsrutin. Alltså jag har fått något här. En liten filur. Jag ska kolla på ett avsnitt av Outlander. Jag har inte kunnat kolla på några dagar. Jag är på säsong 4 avsnitt 5 och det är spännande, så det ska jag ta undan mig ett avsnitt och kolla över min Heyday gård. Sounds like a plan. Jag håller på här och ska göra lite lunch. Alltså en lite sån här lyx i vardagen, det tycker jag är att köpa såna här saftgrejer. Jag tycker verkligen så här, nästan en sån, jag tycker det är jättekul att gå i butiken och så här välja ut några smaker och så här. Är det bara jag eller? Det är såna här små saker liksom. Och min nya favoritlunch är ju nämligen alltså potatismos med köttbullar eller korv. Och ni kanske tänker, aha, är det din nya favorit? Wow, vad originellt. Ja, men alltså så här. Jag har ju aldrig gillat pulvermos i mitt liv. Vi hade det mycket hemma och så, mina bröder åt det jättemycket. Men jag gillade aldrig det. Men nu, av någon anledning, så har jag blivit besatt av det. Jag tycker det är svingott. Liksom, nej, jag är inte sugen på en fin, lyxig utemiddag. Nej, jag vill gå till en kormoj. Ja, alltså, det är så gott. Så jag gör då alltså lite köttbullar. Och lite potatismos. Och jag gillar ju inte brunsås och så. Sen har jag inte provat jättemånga gånger, men jag har inte gillat det när jag har provat det. Jag gillar att ha smör till. Alltså så här. Kokt potatis med köttbullar och smör, alltså så gott. Så tar man en liten klick smör och lägger på. Och det funkar jättebra till potatismos också. Svin gott är det. Så lite lunch. Sitter bra i magen. Jag har kollat på 2 avsnitt av Outlander. Alltså det är så bra. Jag får inte nog. Nej. Och jag behöver plocka ordning lite här hemma. För att ikväll så kommer min kompis över så ska vi köpa mat. Och kolla på Bonde söker fru. Hon är min enda vän som också kollar på Bonde söker fru. Så att det är kul att man kan kolla tillsammans någon gång. Så det ska vi göra. Och det blir mysigt. Så då behöver jag plocka ordning lite. Spisen är fettig. Av matfett. Snygga till kudda lite. Gör rent handfatet. You know that drill liksom. Så här gör man. Man tar en klick mos. Man tar en liten köttbulle. Och sen så tar man en liten klick smör. And there we have a perfect bite. Så gott. Så nöjd. 10 out of 10. Thank you.
lite. Här är det rent. Jag har dammsugit. Plockat bort skor och grejer. Här är badrummet. Dammsugit, gjort rent mattan och sådär, nu är jag nöjd. Dock, något som stör mig är att jag har lite problem med en grej för företaget som jag ska skicka in. Vi har hållit på med det lite nu de senaste dagarna och jag har inte riktigt fått det att funka. Så nu måste jag sätta mig återigen en gång och försöka lösa detta. Det är ju såna grejer man måste göra när man har ett företag, fixa och dona och sen tyvärr så får jag ju hjälp med det mesta. Men det här måste jag lösa, så nu är det bara att dra igång datorn här. Och försöka se om jag kan lösa detta, jag blir inte klok på detta. Det är en sak som är säkert. Nu ska vi se. Jo, det här kan vara något. Nu har jag något på G här, vet ni. Nu ska jag skicka in det här. Jag tror jag har löst det. But who knows? Time will tell. Okej. Okay. Nu hoppas jag och håller tummar för att jag blir inte klok på det här. Och nu så ska jag också sätta min dator på programuppdatering. Uppgradera nu. Fortsätt. Godkänn. Usch vad det regnar alltså. Det bara regnar och regnar. Jag hoppas att det täcket som jag vill ha finns inne på högs. Det är det här. Det är nedsatt till 3,99. Och så ska jag köpa en halsdel också. Så jag hoppas att det finns inne sen när jag åker in. Fingers crossed. Nu ska vi se vad klockan har blivit. Klockan är 5:20. Och jag ska nu ta och bege mig. Jag ska ju som sagt till högs och köpa ett till regntäcke. Så det ska jag göra innan de stänger. Och sen så ska jag till stallet. Ska vi se, har vi allting? Vi har mobil. Vi har AirPods. Bilnycklar, vart är de? Där. Nu har jag köpt det här täcket och jag hoppas verkligen att det passar. För jag har det här täcket, det är modellen Vega. Jag har det i grönt och jag vill ju köpa en dublett. Så då tänkte jag först, men då köper jag till sånt grönt. Men nu har de, det verkar som att de har uppdaterat modellen, att de har lagt på flisfodring. Och jag vill inte ha flisfodring nu. Så att då fanns det en annan färg. En blå som inte var flisfodrat. Och ja, jag hoppas att det här passar. Så får vi se helt enkelt. När jag kommer till stallet så får vi prova det på. För det har varit väldigt skönt om jag inte behöver åka tillbaka med det här täcket. För jag behöver täcken nu liksom. Förstår ni? Vad snyggt det blir. Nu är klockan 7:20. Jag har gjort lite sista ruschen här. Jag var lite, nej nu glömde jag ju för tusan. För att halsdelen jag köpte till täcket var fel halsdel till fel täcke. Så jag måste lämna tillbaka det. Men nu glömde jag det i stallet för jag var stressad och behövde åka. Så jag får ta det imorgon helt enkelt. Åh, jag blir så trött när jag glömmer saker. Men jag är lite glömsk av mig. Men nu så ska jag åka. Jag ska plocka upp min kompis. Och så ska vi köpa mat och kolla på Bonde söker fru. Så vi får se lite vad det blir för mat faktiskt. Jag vet inte. Det ska jag klura på. Man känner att jag hade någon chans idag att leverera.
Nu är klockan 20:10 och min kompis har gått nu. Vi kollade på Bonde söker fru, det var supermysigt. Alltså jag älskar Bonde söker fru. Det var hon som fick mig att börja kolla på det för några år sedan. Gud, nu har jag hicka också. Och alltså det är det mysigaste datingprogrammet för att det är så genuint liksom. Och man blir så här bara, oh, det är så mysigt. Alltså älskar det. Men nu måste jag tillbaka till Outlander. Jag måste kolla till min heydaygård, allting ni vet. Mm, viktigt. Det är liksom prioriteringar. Det är så spännande i Outlander. Oh, nu ska jag dra igång. Är det larmfilt? Ja. Jo, pojkarna. Du med, Kasper. I'm not crying. I'm not crying. Alltså, det här är så bra. Åh, oh, jag dör. Jag önskar att jag kunde berätta, men för folk som inte har sett, alltså. Och som vanligt när jag ska sätta på ett avsnitt av Outlander så blir det alltid något avsnitt för mycket. Klockan är 12:15. För att alltså så här, jag kunde inte sluta kolla. Alltså jag kunde inte det. För att det var så spännande. Alltså det var så spännande. Men nu insåg jag att nej, nu har det gått för långt Lisa, nu är det läggdags. Men sen är också det att jag alltid så svårt att somna när Carl inte är hemma. Och då är det alltid så att jag är vaken skitsent. För att jag inte kan gå och lägga mig och somna. Men när han är hemma då ligger jag och snarkar typ vid 10. Alltså det är verkligen det. Alltså jag är en 7-sovare annars. Och sover som en stock. 24-7. Har jag svårt att somna så fel, tänker ta och sätta på somna med Henrik. Han, och det är så mysigt bara att sätta på det och höra när han pratar om typ allt och ingenting. Eller någon liten historia han har skapat. Alltså så här, det är så mysigt. Alltså har ni svårt att sova, sätt på det. Tacka mig senare. Alltså kolla vad långt hår jag har fått. Det här på tal om något helt annat, det är riktigt sjukt. Ser ni? Jesus. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med på den här ganska ohändelserika dagen. Men det är lite så mina vardagar när jag inte har någon annan typ av jobb ser ut. Och jag thrivar för det just nu. Alltså det är allt jag vill. Tusen tack hörni för att ni kollade. Ta, tryck en tummen upp om ni tyckte om videon. Och glöm inte att prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå och godnatt.